21 eller i matte 2a, 22, 27. Skriv och förenkla ett uttryck för arean av en kvadrat med sidan 3 plus b. Skriv med hjälp av figuren arean som en summa av fyra termer. Jämför uttrycken i uppgift a och b. Av figuren ska jag bara förtydliga så att vi ser där. Okej. Här ska vara sidan 3. Det är en kvadrat, så det ska vara den här nu då. Sidan 3 plus b. Så arean på den måste vara 3 plus b i kvadrat. Så har vi 3 upphöjt till 2 plus 2 multiplicerar med 3 multiplicerar med b plus b i kvadrat enligt regeln. Så har vi 9 plus 6b plus b upphöjt till 2. Och sen vi skulle använda den här figuren. Så, och då har vi 3 gånger b. Så arean på den här är 3b. Som en summa av fyra termer. Okej. Okay. Så har vi den här b gånger b. Så b upphöjt till 2. Och den här 3 gånger 3. Så det är 9. Och sen 3 gånger b här då. Kanske ni förstår inte. 3 gånger b, så har vi 3b. Och sen b gånger b, alltså den här sidan är också b. Så b gånger b, b upphöjt till 2. Och den här sidan är också 3, enligt här. Så 3 gånger 3 är 9. Och den här längden är 3. Och den här längden är b. Så 3 gånger b är 3b. Så om vi skriver arean på den här kvadraten då, exakt samma som där uppe, så har vi b upphöjt till 2 plus 3b plus 3b plus 9, 4 termer. Och sen vi skulle jämföra, det här är vår b, i c vi skulle jämföra vad vi fick, a och b. Så om ni jämför eran så har vi, om man förenklar den här, så får ni också 6b. Så får ni exakt samma area då, om man säger det, av de två kvadraterna som är likadana.